Hörni, varmt välkomna till Kökets middag. Idag ska jag laga en härlig vardagsrätt, men som också funkar att bjuda på. Jag ska göra vegobullar med en grekisk twist, tzatziki, rostad citronpotatis och zucchini-sallad. Allting väldigt enkelt och jag kommer visa exakt hur jag gör steg för steg. Och det vi börjar med, det är potatisen, för den ska in i ugnen. Jag delar potatisen på längden och sen så kommer jag blanda den med mycket olivolja och salt från början. För då får den en så här krispig och härlig yta och den här goda olivoljesmaken. Vad är det som gör att det blir en citronpotatis? Jo, jag kommer riva över massor med citronskal. När de är krispiga, gyllene och ut ur ugnen så kommer de liksom ta upp de oljorna i citronskalet och bli magiskt goda. Till mina vegobullar så har jag massor med hackad lök. Väldigt, väldigt gott i vegobullar tycker jag. Jag kommer att riva en vitlök, mycket färsk oregano. Har du inte färsk går det lika bra med torkad. Smaksättningen kommer vara salt, peppar och dijonsenap. Och sen så kommer jag blanda allting med en formbar vegofärs. Och den är baserad på svenska baljväxter. Mycket bra. Och sen så kommer jag blanda allting. Så får den stå och nästan marinera lite. Löken kommer mjukna lite. Allting liksom kommer dra åt sig smakerna av varandra. Och sen ska jag steka dem i olivolja. Blanda med salt och sen upp i en sil så att gurkan verkligen rinner av. Så ska man krama ur vattnet ordentligt. För man vill inte ha en liksom blöt yoghurtsås. Den ska vara ganska fast. Jag kommer smaksätta min tzatziki idag med mynta. För liksom extra fräschör och friskhet. Och balsamvinäger. Den har en syra och en sötma som jag verkligen tycker passar bra i en tzatziki. Och sen en annan viktig grej är att låta den stå i kanske minst 10 minuter innan servering. Så att alla smakerna liksom går ihop. Då blir den som bäst. Jag rullar ganska stora bollar, trycker åt dem lite och sen så blöta händer och rullar dem. Sen kommer jag steka dem i rikligt med olivolja så att de får fin färg på alla sidor. Och stek dem lite längre än vad man tror för att man vill ändå att löken där inne ska tillagas lite grann. Så det kan man tänka på. Potatisen är klar. Jag ska bara riva över massor med citronskal när den fortfarande är varm. Bullarna är alldeles strax klara och jag kommer servera allt det här med tzatzikin och den här otroligt goda och enkla zucchini-salladen. Laga det här hörni och receptet det finns på köket.se. Hej då!